Det ni såg här, det var ett avsnitt ur vår föreställning Balans som var på Spira i somras. Vi hade en veckolång kurs med deltagare från hela landet som utforskade musik, dans, teater och rörelse. Balans i alla olika dimensioner. Och det här blev en fantastisk, magisk föreställning. Och det här avsnittet, kan ni tänka hur det var live? Helt otroligt. Vi hade journalister som grät, vi hade publik som grät. Det berör. Jag tror att flera av er blir otroligt berörda. När man ser hur faktiskt en person med sina två assistenter har den här otroliga förmåga att kommunicera på ett sätt som vi andra inte kommunicerar. Jag tycker det är otroligt intressant att fundera över vad är ett arbete? Vad är funktionalitet? Därför att jag skulle vilja hävda att Jocke som ni såg här, han gjorde ett arbete. Och han skulle kunna arbeta med detta, att beröra andra. Jag tror vi har en hel sektor, kulturvärlden, där det finns utrymme för otroligt många människor att vara aktiva. Alla kanske inte behöver stå på scen, det är inte det jag säger. Men det är så att kulturen har en otrolig förmåga att lyfta fram människors potential och kapacitet. Och det handlar också om att man kan kommunicera på andra sätt som man inte är van vid. Det här med arbete har blivit centralt för oss i Share Music. Vi har jobbat med våra kurser i snart 10 år. Vi har jobbat med föreställningar. Och häromåret så började vi jobba med ett stort projekt som heter Gryning Karamanten. Några av er kanske sett det på SVT. Det resulterade i en föreställning som visades på Stockholms central. Vi var på turnéerna i London i somras. Och vi gjorde den som en kurs fullt ut. Och så såg vi, här finns en potential för människor. Och idag är vi i det läget i Sverige att det fortfarande inte finns utbildningsmöjligheter inom kulturområdet fullt ut om man vill utveckla sig och bli dansare eller bli musiker, oavsett vad man har för funktionsnedsättning. Så vi startade High Hat Express där vi bestämde oss för att där ska vi också anställa folk. De är just nu i Norrland och turnerar. Imorgon spelar de i Luleå och på fredag i Piteå för er som är norröver. Och vi drabbades av en ganska svår insikt i höstas. När vi började förstå de här systemen, de bygger verkligen inte på att man ska ha en funktionsnedsättning och man ska inte vilja ha hästassistenten när man ska ut på turné. Så vi hade faktiskt en person som hade velat vara med i truppen som avstod därför att assistansbolaget sa nej till att betala omkostnaderna. Det hade vi kanske kunnat lösa på sikt, men personen tyckte det var otroligt jobbigt. Så det finns mycket att göra. Så jag tänker så här, den här dagen har handlat väldigt mycket om förmåga, om att alla kan. Johanna pratade väldigt mycket om systemen. Det jag tar med mig där väldigt mycket, det var detta med att vi måste förändra vår mentala bild. Vår gemensamma bild av vad är funktionsnedsättning och så vidare. Jag tycker den här värderingsövningen var otroligt intressant. Det började hetta till här lite inne i rummet, märkte ni det? När vi skulle fundera på, kan verkligen alla människor arbeta? Och det är väl egentligen det vi kanske ska ägna nästa konferens åt. Hur ser vi på arbete? Hur definierar vi arbete? Och vem bestämmer vem som får arbeta? Alla är väldigt trötta och ska snart gå hem och ägna sig åt någonting annat. Och ta med sig den här dagen. Innan jag avslutar med en väldigt kort film som är från High Hat Express så ska jag avsluta med en strof av Göran Sonnevi. Och den är väldigt, väldigt kort. Och med den vill jag på något sätt skicka med i den här tanken om att ja, vi har mycket, mycket att ta vara på. Företagen behöver göra sitt. Vi har hört om den offentliga sektorn. Vi har hört så otroligt mycket idag om allting som behöver göras.
Men någonstans handlar det ändå om att den här fyrkantiga boxen som vi ändå har för vad är ett arbete. Och vi försöker få in människor i den. Och en del hamnar lite utanför eller kommer inte fullt in. Det är den någonstans som vi måste diskutera. Hur ska den se ut? Och vem sätter normen för hur den där boxen ska vara? Göran Sonnevi säger så här. Det sedda kan sedan inte utplånas. Det sedda kan sedan inte utplånas.